När jag lyssnar på studenternas diskussioner om världen hörde jag ofta: de kan aldrig få det som oss, det skulle aldrig gå. Jo, visst har industrialismen förändrat miljön på ett snabbt och dramatiskt sätt. Men jag blev väldigt förvirrad av allt det där pratet om vi och dem. Vad hade studenterna lärt sig i skolan egentligen? Under kolonialtiden och på 60-talet fanns det kanske vi och dem-länder om man glömde kommunistländerna, men det har ju förändrats. Under föreläsningarna försökte jag förklara att hälsan i världen hade förändrats. Och jag hänvisade till FN-statistik. På 60-talet dog 20% av barnen i Egypten. Men idag dör bara 4%. En makalös förbättring som både skola och massmedia tycks ha missat. Mina försök misslyckades dock också. Studenterna verkar helt övertygade om att människor dog i större omfattning av miljögifter än av brist på tvål- och vattenledningar. De underskattar rörmokarnas enorma betydelse för hälsan. Frustrerad började jag pilla med FN-statistiken i datorn för att hitta något sätt att begripliggöra hur hälsa och pengar varierar på jorden. En sen kväll kom jag på ett diagram som jag kallar världshälsokartan. Det är en världskarta där väster och öster är fattig och rik och norr och söder är frisk och sjuk. Nu såg alla att det finns länder på alla möjliga nivåer. Bildens kraft gav en ny idé. Det är så att jag älskar att spela dataspel. Min yngste son Magnus och jag har tillbringat åtskilliga timmar på dataspelens fotbollsplaner. Leken gav plötsligt utdelning när den inspirerade till att göra dataprogram som gjorde tråkig statistik till begriplig rörlig grafik som visar hur världens utveckling såg ut. Min äldste son Ola och hans fru Anna och jag började utveckla världshälsokartan till ett interaktivt dataprogram där man kan titta på statistiken som tecknad film. Vi bildar stiftelsen Gapminder. Du kan uppdatera din världsbild genom att se programmen som finns fritt och utan vinstintresse på www.gapminder.org. Som är programutvecklare i Sverige, råd från SCB och stöd från Sidas avdelning för demokratisk samhällsutveckling ska Gapminder nu göra tecknad film av FN-statistik så att alla de värdefulla siffror som ligger och samlar damm i FN-högkvarteret på Manhattan kommer ut på internet. Leonard Cohen sjöng First We Take Manhattan. När min mormors mor föddes 1830 i Tärnsjö socken i Norduppland var Sveriges hälsa som i dagens Mosambik. Hon blev änka med 5 barn när maken dog i tuberkulos och fick bo i en backstuga med 1 rum. I bouppteckningen nämndes bara gångkläder och skulder. När mormors mor föddes 1863 hade Sveriges hälsa blivit som i dagens Uganda, och när mormor Agnes föddes 1891 var hälsan som den nu är i Ghana. Min mamma Britta föddes 1921 då Sveriges hälsa var som i dagens Egypten. Jag själv 1948 då Sveriges hälsa blivit lika bra som i dagens Mexiko. Mitt första minne av mamma är när hon vinkar från sanatoriets balkong. Men då fanns det medicin och hon överlevde tuberkulosen, och idag sitter mamma i sin trädgård och lyssnar på sommarprogrammet. När min dotter Anna föddes 1974, då var Sveriges hälsa som i dagens Sydkorea. Och när hon och Jesper förra året fick Doris som blev mitt första barnbarn, ja då hade Sverige världens lägsta barnadödlighet, till och med lite lägre än i Japan. Så ser min världsbild ut. Inga u- och i-länder, utan som generationerna i min släkt är länder på olika platser i industrialismens och moderniseringens vandring från svält, fattigdom och diktatur till välstånd, demokrati och nya miljöproblem. I Afrikas låginkomstländer finns Sveriges 1800-tal. Och i det vi nu kallar medelinkomstländer i arabvärlden, Latinamerika, Asien och Östeuropa, där bor hälften av jordens befolkning i det som motsvarar olika delar av Sveriges 1900-tal. Men Sydkorea var för 50 år sedan som Sverige 1875 och nu som Sverige 1975. Det går alltså dubbelt så fort i Asien som det gick för Sverige. För mig blir statistik trovärdig när den stämmer med vad jag ser och hör i mitt eget liv.
Mamma var biblioteksbiträde och pappa kafferostare på Lindvalls kafferosteri. Tills jag var 4 bodde vi i en liten lägenhet med en kallvattenskran och torrdass på gården. Men 52 flyttade vi till en småstuga med varmvatten, vattentoalett och trädgård. Barndomen blev lycklig. Den mest fantastiska upplevelsen blev möjlig när mamma sydde ett grönt tält och farbror Olle hjälpte pappa att svetsa en cykelkärra. Den hängdes efter mammas moped, packades med tält och sovsäckar och jag fick sitta bakom pappa på tandemmopeden när vi for till Tivoli och Zoo i Köpenhamn. 1972 läste Agneta och jag socialmedicin i Bangalore i södra Indien. Då, för 30 år sedan, såg vi mest obegriplig fattigdom i stora familjer. Men när vi återvände för 2 år sedan kände jag igen min egen barndom. Många är nu de indiska barn som får vara med om en lycklig mopedsemester. Deras ögon glittrar när de besökte Zoo och Tivoli i Bangalore med mamma och pappa och sitt syskon. Statistiken stämmer. Nu har Indien 2 till 3 barn per familj och miljoner indier lämnar varje år fattigdomen. Ja, ofantliga problem kvarstår, men Asien och därmed halva jordens befolkning är på väg att få det som européerna. Det övertag som Europa skaffade sig för flera generationer sedan går snabbt mot sitt slut. Bangalore är nu ett globalt center för IT och teknologi. En indisk IT-företagare viskade nyss i mitt öra: Europa har inte märkt att vi redan startat den omvända kolonialiseringen. Men ingen fara, den ska bli bra för alla. Sofia Karlsson sjöng Till min syster av Dan Andersson. När jag valde mellan hans visor slog det mig att de flesta handlar om svenskars längtan bort från fattigdomen, men också om den medmänsklighet som fanns i fattigdomen. Jag får ofta frågan: hur orkar du forska om fattigdom? Och det går lätt att svara: det är så motiverande. Men sanningen är nog att vi som andra forskare tvivlar, vi blir nyfikna på något, vi får en idé och så ger man sig skjutsingen på att ta reda på om den är rätt eller fel. Vare sig det gäller antibiotikas användning på Ugandas landsbygd eller hjälpverbens användning i den moderna svenskan blir forskning bäst om den drivs av tvivel och nyfikenhet. Vi som forskar om världens fattigdom trivs på Karolinska institutet, där olika forskning får liknande chanser inom de gränser som sätts av statens regler och budget. Kvalitet är svår att mäta, men det är vad vi är överens om ska styra. Som chef för forskning och undervisning om global hälsa ägnar jag mest tid åt administration. Snälla utbildningsdepartementet, skynda på med regler som anpassar Sverige till dagens värld. Det är jättesvårt att anpassa världen till Sverige. Den är så stor. Vi försöker varje dag få världen att passa med Sveriges regler. Och hade vi inte en så energisk och uthållig administrativ personal på vår avdelning, då hade vi gett upp. Ja, nog om jobb. Jag är inte bara professor, jag är också en bedrövlig make och privatlivet bör vara med i ett sommarprogram. Agneta var min stora kärlek redan i skolan. Vi gick i samma klass. På somrarna bor vi fortfarande i den gamla Skånelängan i Svarte utanför Ystad, dit vår första gemensamma resa gick. Efter studenten liftade vi genom Östeuropa till Istanbul. Natten i en höstack i södra Slovakien blev oförglömlig och sedan dess bor vi ihop. Nu har vi 3 vuxna barn och 2 barnbarn. Miraklet i mitt liv är att efter 37 år fortfarande få leva med min tonårskärlek och vår katt i ett falurött radhus. Men som ni hör, vårt kärleks- och familjeliv är egentligen så vanligt och lyckligt att det inte räcker så långt i ett sommarprogram. Jag får berätta om det förskräckliga istället. Den sommar när jag skulle fylla 30 år hade vi redan börjat packa för resan till Mosambik. Vi hade fått biljetterna när jag upptäckte en knöl på ena testikeln. Dagen efter frågade jag kirurgöverläkaren i Hudiksvall: det är väl inte cancer? Ja, bäst operera. Och några dagar senare gav Lasse Wikström ömsint det grymma beskedet: jo, tyvärr, det var cancer.
Utredning på onkologen i Uppsala visar misstänkt spridning. Det blev sommar med fulldos strålbehandling. Livet brast. Hur förbereder man sig att dö när barnen är 3 och 4 år gamla? Men Agneta fanns där varje timme under denna värsta av alla somrar. Hon gav liv till varje dag och fick mig att våga hoppas. Hoppet blev att åtminstone få leva tills barnen började skolan. Det var ju bara 3 år kvar dit. Men jag hade tur. Min tumör var strålkänslig. Tack alla på onkologen för den livgivande strålningen. På hösten började jag åter arbeta i Hudiksvall. Året därpå trotsade vi oron och åkte till Mosambik. Jag vill gärna tro att sommaren med döden gjorde att jag vågade mer i livet och att jag blev varsammare om det som var viktigast, kärleken. Men det kan också vara önsketänkande för att mildra minnet från den där fruktansvärda sommaren. Det enda jag säkert minns är att kärleken är stark och livet skört. Det var Fragile med Sting. Makten börjar nu så sakta tala om klimatet och fattigdomen. Men de lägger pengar på krig om oljan. Trots AIDS lever människorna längre. Familjerna har blivit mindre, fler kan läsa och andelen fattiga sjunker. Men fortfarande lever var 5:e medmänniska i hunger och djup fattigdom. Subventionerna till jordbruket i de rikaste länderna är 300 gånger större per år än vad biståndet är till Afrikas jordbruk. Och ändå, det blir sakta bättre, trots att så mycket görs fel. Det gör mig optimistisk. Tänk om allt gjordes på bästa sätt och det såg ut som det gör i världen. Då skulle jag deppa ihop. Men nu går det att göra mer och mer på ett klokt sätt och det går att reglera mammon på global nivå som vi tidigare gjort inom nationerna. Men vi måste acceptera att alla människor och alla länder vill ha samma chans i livet. Det är förutsättningarna för en bra framtid. Vi har världens chans. Vi kan bli legenderna för de som kommer sen. Och då har Hoola Bandoola inte sjungit sin rocksamba förgäves. Det som Mikael Wiehe skrev för 30 år sedan liknar faktiskt det som Tony Blair först nu börjar eller kanske tvingas säga. Men G8 är en självutnämnd politbyrå i de rikas värld. Tvivla, vi måste vidare.